Här kan du se på min vlogg. Är det inte kul, ta dig en grogg. Finns det någon som kör kanon? Inte en droppe än. På flera dagar. En glatt i min mun. Glass i min mun. Poison bara plast. Gå här i sovnen. Jag tänker på det. Nu stora dagar. Se jag. Sommaren är kort. Men jag är bort. Är här. Det kostar nu. Den skinner idag. Det är bara idag. Men det kommer snart. Jag flyttar en liten min start. Lyssna på mig. Snart är det inte bara idag. Det var en trist bilhet, en trist bilhjärn. Det måste kolla den inte jag. Snart är det dags för hoppen då. Vaksamen mellan förrena. Det mesta är inga bort. Men nu är den här. Jag tar för dig. Så en fin ny dag. Jag ska ta det snart. En gång med din start. Så lyssna på mig. Så en skinner. Den tar jag idag. Mm-hmm.